5-4. Notre Dame will be recruiting heavily in Stockholm, Sweden from now on because their first ever Swedish player, Ritterwald, has moved them into the championship. 5-35 of the over. Ja, något jag undrade över innan jag åkte över och lirade college hockey, och som jag tror många andra också undrar över, det är hur står sig collegehockeyn jämfört med allsvenska division 1 här hemma och de kanadensiska juniorligorna? Jag har lite begränsad erfarenhet av collegehockeyn. Jag har inte sett så himla mycket matcher, men det jag upplever så tycker jag att den står sig ganska bra. Det är lite annorlunda typ av hockey. Jag känner det jag har sett att den är lite mer åt det europeiska hållet. Det är ganska mycket fart och teknik. Det är lite mindre fysiskt spel än juniorligan i Kanada. Men spelarna är också lite äldre där du spelar. Så att jämfört med allsvenskan så tycker jag den står sig väldigt bra. Ja, jag har väl ungefär samma uppfattning, och sen tror jag också att atmosfären kring matcherna är lite annorlunda. Att det är mera viktigt att vinna och visa upp sig, och publiken är mer engagerad än vad man kanske har i Sverige då. Och det gör ju också att spelarna och intresset växer lite grann kring hockeyn. Så att det är ju ändå hockeyns mecka där borta med college och Kanada juniorhockey. Det är väl den stora skillnaden för mig.